Välkommen till kursen objektorienterad programmering. Introduktionsföreläsningen då. Det som jag ska ta och göra här är att först och främst introducera kursen. Och sen ska jag börja med att introducera C-Sharp också, som är språket som vi ska använda oss av när vi ska titta just på objektorienterad programmering. Kursledningen. Ja, nu är vi inte fyra stycken längre som behöver köra kursen, utan då räcker det med två, för ni har ju mer än halverat sen förra gången vi träffades i läsperiod 1. Utan det är jag, Mats Lock då, som är kursansvarig kursledare, och Ann Norling som är just kursansvarig och kursledare också. Och det är vi som ska ta hand om er här på campus och på distans. Inte mycket mer att säga om det, eller ska du presentera dig nu, Ann, kanske? Gammal kärring här som har precis fyllt 60, som han läste att programmera på äldre dag, så ni har inga U60 som läste den här kursen. Jag har inte så mycket story att berätta, mer än att, ja, som sagt, jag har kommit från BTH med en dataingenjör i bagaget. Och jag är väl mer, som jag sa, jag har en gammal programmerare, gammal C-programmerare med betoning på gammal, som han nu gör då. Men vi ska nog överleva varandra. Jag har hållit ihop han och jag med kurser här i 10-tal år i Java och C-Sharp, så att det här blir en spännande förändring att följa er med det objektorienterade sättet, som du får fortsätta presentera här. Och sen när vi ändå inne på kursledningarna, så är det ju som vanligt de här sakerna som gäller, va? He who can does, he who cannot teaches. Så vi kan ju inte allting, men sen är det någon annan okänd som har uttryckt det på något annat sätt, och den okände det inte jag, utan jag har hittat det här citatet. Ja, those who can do, those who can more teaches. Så jag gillar det här andra lite mer än det första där, va? Men på något sätt så är det väl så här att det är faktiskt vi som är gudar, för det är vi som bestämmer, Ann och jag. Men vi behöver inte kunna allt för det. Och kursens mål är nu då, så det är hämtat direkt från kursplanen, så vad är det för någonting ni ska ta och förhoppningsvis kunna då efter de här 11 kalenderveckorna. Jag menar, det är 11 veckor den här perioden, det är inte 10 eller 9, utan 11 då. Förklara, använda grundläggande objektorienterande begrepp, objekt, klass, inkapsling, arv, polymorfism etc. Va? Nya begrepp? Ja, det hoppas jag inte egentligen. Vi har inte kanske diskuterat om på djupet som polymorfism till exempel, men ni har faktiskt pysslat med det här i JavaScript. I princip så är det faktiskt så att under den här kursen så blir det inga nyheter alls för er. Utan alla begrepp som vi kommer att prata om, har ni stött på det ena eller andra sättet. Såklart kommer det finnas några små saker här och där. Men i stort så är det gamla nyheter implementerade på ett annat sätt bara. Ni ska kunna tolka enklare klassdiagram i UML. Är det någonting som ni har sysslat med i Jespers kurs, eller? Klassdiagram också? Ja, då kommer vi se kanske en annorlunda typ av klassdiagram, för jag kommer använda mig av den presentationen som Visual Studio skapar klassdiagrammen i. Som den ser lite annorlunda ut än vanlig klassisk, ska vi säga, UML-klassdiagram. Men i alla fall utifrån de här klassdiagrammen i UML då, så ska ni då kunna skapa de klasserna som behövs då för att ni ska kunna fixa till någon form av applikation, va? Utefter de här objektorienterade principerna. Det kommer inte vara så mycket fokus direkt på egentligen att ni ska modellera saker och ting, va? Jag menar, objektorienterad programmering, det är det som vi sysslar med i den här kursen, och sen så finns det objektorienterad analys och design, va? Det gör vi inte i den här kursen, utan här tittar vi egentligen i princip på färdiga designer, så ska vi implementera dem med hjälp av kod. Ni kommer längre fram i utbildningen sen att läsa kurser där ni just tittar just på analys och designdelen. Ni ska kunna välja relevanta programstrukturer, metoder, klasser, vad det nu är för någonting, för att lösa en programmeringsuppgift. Det är ingenting nytt, va? Det gjorde ni redan den första kursen, va? Utgångspunkt från en beskrivning av ett mindre program, kunna välja och konstruera algoritm som löser problemet. Det gjorde ni redan den första examinationsuppgiften egentligen i grundkursen i JavaScript. Använda arbetssätt för felsökare, rätta logiska fel och så babababab.
Det är det som vi kommer att syssla med. Och det är det här som är målen. Och det är sånt som står i den kursplanen som vi ska ha till den här kursen. Den här kursplanen skrev jag för ett och ett halvt år sedan. Jag hade inte skrivit den på samma sätt idag. Om jag vetat det jag vet idag. Nämligen att det är ni som ska läsa den här kursen med den bakgrunden som ni har. På fikat så tyckte man att ni ska säga att de är den sämsta gruppen på 10 år, så vi är tvungna att göra kursen lättare, men så är det ju inte riktigt, va? Utan grejen är att ni kan så väldigt mycket mer programmering än vad jag kunde föreställa mig egentligen när jag satt och skrev den här kursplanen. Så därför så kommer jag gå utanför lite från kursplanen i den här kursen. Jag menar, ni vill inte bara sitta och hålla på och skriva konsolapplikationer, misstänker jag. Alltså med konsollogg. Det är ju inte något spännande, va? Nu när jag har kört med Node.js och Express.js och sådana här saker för att skapa riktiga webbapplikationer i princip, va? Så inledningsvis i kursen så kommer vi då att jag kommer att demonstrera och köra saker i form av konsolapplikationer. Den första examinationsuppgiften kommer att vara i form av att skriva en konsolapplikation. I princip så är det faktiskt exakt samma uppgift som ni hade i examinationsuppgift 1 i den grundläggande programmeringskursen. Alla hoppades att du skulle säga 2. Ja, just det. Ja, det kan vi alltid ändra på. Men den ligger ute den i alla fall nu då. Så det är alltså examinationsuppgift 1. Så vi börjar lite lugnt och försiktigt här, va? Men sen då examinationsuppgift 2 och 3. Där kommer ni få välja om ni vill göra det i form av en konsolapplikation eller en webbapplikation. Och webbapplikationen då skriver med hjälp av något som då kallas ASP.NET MVC. Ni kan tillräckligt mycket, tycker jag, för att kunna skapa den typen av applikationer, och det är mycket mer roligare för er, mycket mer utmanande att göra på det viset. Men det står alltså ingenting i kursplanen någon som sånt överhuvudtaget att det är förkunskapskrav just på serverbaserad programmering eller klientbaserad programmering, utan det enda förkunskapskravet som är på den här kursen är grundläggande programmering då, som ni läste då i läsperiod 1. Så det är därför som kursplanen är skriven som den är. Jag kommer att inför nästa gång kursen går ha serverbaserad programmering som förkunskapskrav. Då kommer jag kunna driva er mycket, mycket längre. Jag kan inte tvinga er att göra den här webbapplikationerna, för det är en del som läser kursen som inte kanske har läst då 023, alltså serverbaserad programmering, utan där får man göra ett val. Vill man skriva det i form av en webbapplikation eller vill man skriva det i form av en konsolapplikation? Men det gör inte så himla mycket egentligen det här, va? Eftersom fokus på den här grejen, det är just objektorienterad programmering. Det är bara frågan om, ska vi göra det i form av en konsolapplikation? Ska vi göra det i form av en webbapplikation? Det kräver kanske lite större insats att göra en webbapplikation, men samtidigt så är det väldigt mycket roligare, misstänker jag. Så därför så kanske det är värt den extra tiden. Men vi kommer alltså ta och skriva konsol- och webbapplikationer i programspråket då, C# och .NET Framework. Och då kommer ni förhoppningsvis då att skaffa er en objektorienterad programmeringsgrund, så att ni har enklare att lära er andra objektorienterade språk som ni kommer att springa på. Det kanske till och med är som så att får ni en liten inblick i hur man gör saker och ting på ett objektorienterat sätt med C#, så blir ni bättre på att skriva program med hjälp av JavaScript också i slutändan. Jag menar, en del av de här nya sakerna som har kommit och som är på väg in ifrån på väg in i JavaScript, och de nya standarderna som är där, de finns redan implementerade i språk som C#. Där har vi await och lite andra sådana här saker om vi ska hålla på med asynkron programmering och liknande. Men vi får se hur mycket jag pratar om sådana prylar i alla fall. Men ni ska nog ha nytta av det här på något sätt i alla fall. Det tror jag ju. Och kurslitteraturen. Essential C# 6.0. Jag har fått några frågor på Slack angående ISBN-numret. Och ISBN-numret som jag har angivit, det är just ifrån Edison Wesley som har gett ut den här. Sen så finns det ett förlag som heter Person Education också. Och då är det ett annat ISBN-nummer. Och det beror på om boken köps ifrån USA eller här i Europa eller vad det nu är för någonting. Då kan det vara lite skillnad. Men framsidan ska se ut ungefär på det här viset.
Skaffar man inte sig den här boken så finns det mängder med andra typer av resurser som kan komma till användning. Men jag tycker den här är bra. Den är en bra nybörjarbok och det är en bra bok även om man inte är en nybörjare. Vi kommer att plöja igenom kanske inte alla 1000 sidorna under 11 veckor här, men det är inte långt ifrån att vi ska plöja igenom alltså egentligen allting som står här i på det ena eller andra sättet. Den här kurslitteraturen behandlar enbart språket C-sharp ihop med konsolprogrammering, så det finns inte ett ord nämnt om skapa webbapplikationer med ASP.NET. Utan där kommer jag då hänvisa till resurser som finns på nätet. Och det enda man behöver hålla i huvudet är ASP.NET, för skriver man ASP.NET i adressfältet i sin webbläsare så hamnar man på rätt ställe. Nämligen på en webbplats som heter just ASP.NET, och där finns allt som har med det här att göra. Men det kommer jag väl att prata om lite längre fram vad det är för någonting, va? Upplägget där, det påminner i stort sett om de kurserna som ni redan har läst här. Liksom att vi har delat in kursen i några delar här och vi har en examinationsuppgift i slutet på varje del. Och det är en muntlig examination. Ja, det ser exakt ut som de tidigare kurserna helt enkelt. Föreläsningar är det 9 stycken som jag har planerat. Vi får se hur många. Det blir inte fler. Kan jag säga. Det kan ju bli färre. Men. Peer Instructions har planerat in 2 stycken. Och de ligger då under den första och andra delen sista veckan då, innan examinationen. Då, så som vi har gjort det återigen i tidigare kurser. Handledningstillfällen, då är det 9 stycken som är på en timme och det är väl torsdag eftermiddagar för mellan 2 och 3. Det är bara Axel här på kamp som är vaken innan lunch. Så jag tänkte då lägger vi det efter lunch så får vi se om det är några fler som dyker upp. På campus vet jag inte, ni jobbar väl och vad ni nu håller på med, jag vet inte. Ni är ju inte på handledningstillfällena i alla fall i så stor utsträckning. Examinationstillfällen, 30 minuter per kursdeltagare, 3 stycken. Det är det som är den schemalagda aktiviteten i kursen. Men hur som helst, det här ryms inom de 20 timmarna i veckan som ni ska lägga så att säga, på den här kursen. Ni läser ju en kurs parallellt här. Och där är det väl som så att ni ska ta bokför hur många timmar ni lägger ner på den kursen. Aja baja, gå över 20 timmar i veckan på den, för då blir det färre timmar till den här kursen. Ja. Vi får se hur väl vi kan konkurrera med en projektkurs. Oj, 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 vad ni kommer att sitta och ångra. Jag är 5-6 veckor in i den projektkursen. Vi börjar prata om ASP.NET, MVC, och ni ser hur enkelt och snyggt det är att göra saker där i. Men det är en senare fråga. Så sitter ni där och håller på med Node.js och Express.js. Ja, ja. På Instructions i alla fall har ni de viktigaste tiderna som är. Alltså, varför är de här viktigare än de övriga grejerna? Är det inte viktigt att gå på föreläsningen och följa dem? Och sitta med på dem och vara aktiva? Jo, det är jätteviktigt. Men det är ännu viktigare att vara med på de här prylarna. Examinationen som ni förstår som är muntlig då, den är rätt så viktig att vara med på för att man överhuvudtaget ska bli examinerad i kurserna. Men för att vi överhuvudtaget ska bli någonting värt med de här peer instructions så är det viktigt att delta på de här tillfällena också såklart. Men det är de tidpunkterna som gäller där i alla fall. Kommer det bli några demos som i tidigare kurser? Vad innebär det, Robert? Jag kan sticka emellan med en fråga här från live coding också, eftersom jag fick här just varför valet av just C-sharp. När det finns andra icke-proprietära alternativ. Och som, om jag ska börja med att svara på det som programansvarig som ändå har beställt kursen i programmet, så den riktigt stora anledningen är och har varit under de senaste åren att tittar vi lokalt i Kalmar med omnejd
Och även på förfrågningar som kommer från företag utanför Kalmar så är .NET väldigt, väldigt eftertraktat. Det är bland topp liksom... Det är det tredje mest eftersökta språket idag. Ja, och tittar man i Kalmar skulle jag nästan säga att det är det mest eftersökta. Jag tänker på nationell basis. Ja, precis, på nationellt. Men i Kalmarregionen så är det nästan alla företag i Kalmarregionen så jobbar man med C# på ett eller annat sätt, i alla fall de stora företagen. Så det är väl en av anledningarna. Men sen har vi ju UDM till exempel som läser Java, och det är egentligen samma språk. I mångt och mycket i alla fall. Sen skiljer sig ramverken åt. Men... Eller håller du inte med? Kanske inte riktigt. Jo. Vi får se. Jag fick en fråga här om det kommer vara en demo. Nej, jag kommer inte ha något inspelat material i den här kursen. Jag har inte planerat det i alla fall. Det finns inte tid till att göra det där. Vi har ingen studio som jag kan stå i direkt. Naja, det finns flera olika skäl till det, men det är ingenting jag räknar med, utan dyk upp på handledningarna. Om man har frågor och vill diskutera saker och ting. Delar du skärmen i Connect? Jaha. Det är kanske jävligt bra att göra. Så är det när man inte föreläst den i oktober. Då glömmer man saker och ting. Det får spinna lite vidare på det här med liksom att man måste vara aktiv under kursen för att det ska bli någonting bra av det hela. Så då får vi väl ta till ytterligare tre stycken citat som man har uttryckt. Education is not received, it's achieved. Det här innebär liksom, som jag brukar uttrycka det. Jag är en sån urusel lärare så jag kan inte lära dig någonting. Jag har aldrig lyckats lära något någon. Däremot har jag hjälpt en hel del studenter att lära sig saker. Det är väl det som det första här handlar om. Alltså. Utan man måste vara aktiv för att det här ska bli bra. Alltså det går inte liksom bara att sitta på häcken och tro att man ska lära sig saker och ting. Utan man måste faktiskt jobba lite för det. Och det här med learning is not a spectator sport. Det är ju det ni sysslar med här, va? Nu. Det är en envägskommunikation som det här handlar om. För att det här ska bli riktigt bra. Och framförallt är det väl så här. Alltså att jag har aldrig kört en kurs för några. Eller en grundkurs i programmering. För några som redan kan ett språk. Så det är som så alltså här. Att jag vet väl rätt så väl. Vad är för några svårigheter som. Ni kommer ställas inför. När vi närmar oss C#. Om man nu kan JavaScript. Men. Det finns väl en hel del saker som man kan diskutera runt omkring vad det är för något. Så här gör man i JavaScript, hur gör vi då i C#? Jag kan inte identifiera alla de där grejerna, utan det bygger för att det här ska bli riktigt bra på föreläsningar, så bygger det på att ni ställer väldigt mycket frågor runt omkring saker och ting, va? Då hoppas jag verkligen att ni kommer att göra. Men det gör ingenting om ni inte gör det, höll jag på att säga, för då kanske jag håller föreläsningstiden, för annars brukar jag dra över en 10 minuter och knappt på varje föreläsning, och det är inte så bra när vi streamar live och har satt massa tider man ska hålla. Och sen då det som är jätteviktigt här är liksom att ställ frågor och gör det nu, alltså när den här kursen går. För sen är det liksom kört. Det är nu som Ann och jag kan svara på frågor. Vi har alltså tid i schemat för att besvara saker och ting. Och jag menar, kommer det frågor på Slack så försöker vi besvara dem så fort som möjligt om inte det är redan någon annan som har besvarat dem. Men fråga. Och var inte rädd för att fråga. Och det här gäller ju inte bara övningsuppgifterna som finns i anslutning till kursen, utan det gäller såklart examinationsuppgifterna också. Är det som så att man har en fråga runt kring examinationsuppgifterna, så får man fråga på det. Det är inte förbjudet. Är det som så att man ställer en fråga som är av den karaktären att jag vet inte var jag ska börja. Det är ingen bra fråga. Hur gör man det här? Det är ingen bra fråga. Liksom. Jag menar, om man har några konkreta frågor runt omkring det som visar liksom att man har tänkt igenom problemet och sådär, och man kommer inte fram till någon lösning egentligen, fråga. Det är inte förbjudet att fråga även om det är en examinationsuppgift. Då.
Den första delen här, 3 veckor, kommer vi ägna åt egentligen att komma lika långt som ni har kommit i JavaScript. Ja, inte riktigt sant kanske. Ska vi försöka fixa det här på 3 veckor då. Allt ifrån hur deklarerar jag en variabel till hur anropar jag en metod. Hur använder jag metodbaserade frågor och lite sådana här saker. Och mångt och mycket så ska det här egentligen bara vara en repetition de första 3 veckorna. Att okej, okay, så här gjorde ni det i JavaScript och så här kommer ni göra det i C#. Så det kommer ju vara en hel del saker som vi ramlar igenom här. Alltså saker och ting som vi kanske normalt sett brukar ägna en hel kurs åt. Men eftersom ni har den bakgrunden som ni har så hoppas jag att det räcker med 3 veckor. Och det kommer då att behandla alltså grunderna. Hur skapar jag egentligen en applikation i C#? Och då blir det fokus då såklart på konsolapplikationer. Och alla programexempel jag kommer att göra kommer att vara konsolapplikationer. Vi ska bara fokusera på syntaxen i språket. Då. I och med att vi håller på i konsolapplikationerna så är det ju så att säga presentationen och sådana här grejer av data av underordnad betydelse. Vi har inte så stora möjligheter att påverka det egentligen. Utan vi kan väl spara de där grafiska ambitionerna till när vi kommer till webbapplikationerna istället. Då. Där ni kan jobba då med HTML och CSS för att få ihop saker och ting på ett presentabelt sätt. Va? Alltså det som är övningsuppgift, examinationsuppgift, det handlar om grundläggande programmering, datatyper, variabler, operatorer, selektioner, iterationer, strängar, arrayer, samlingar kanske jag ska benämna det snarare, undantag, metoder, filer. Inget nytt hoppas jag. Men det där är alltså grejer som ni borde känna då till då från kurserna med JavaScript då. Och 3 veckor så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapitel att blåsa igenom i kurslitteraturen. Jag vet inte hur många 100 sidor det är, men det är de där grejerna som behandlas i alla fall under de här kapitlen som finns i kurslitteraturen. Jag vill bara liksom ta de första 4 här, kapitel 1, 2, 3, 4. Då är kapitel 1, Introducing C# Data Types, Operation and Control Flow Methods and Parameters. Sen har vi kapitel 10 där då, Exception Handling. 12, Delegates and Lambda Expression, kommer väl att ramla in lite grann på vad det nu är för någonting. Arrow-funktioner, vet ni vad det är för någonting ungefär i alla fall va? I JavaScript? Ja, det finns ju såklart någonting som påminner om det där i C# också. Det är det handlar om det här egentligen. 14 och 15, Collection Interfaces and Standard Query Operators, Link and Query Expressions. Det är det vi ska blåsa igenom här. Vi kanske inte kommer att lära oss på djupet allting utan kommer kanske i vissa fall vara av en övergripande presenterande karaktär egentligen de här sakerna som jag kommer att gå igenom. Okej, vi kanske kommer lära oss metodbaserade frågor, men vi bryr oss inte om att det är delegat och anonyma metoder i botten, utan vi lär oss bara att skriva det på det här viset så funkar det. Och vill man lära sig mer om de där sakerna, okej, då finns det lite mer information i kurslitteraturen och ute på nätet så finns det mycket mer om alla de här olika sakerna. Va? Jag vill bara tillägga en liten sak. Jag vet inte om du var inne på det, men en anledning också till att vi har kursen här och nu när ni börjar liksom fånga upp de här koncepten som kommer gås igenom här, det är ju inför årskurs 2 sen, där vi kommer att ha kurser som till viss del kommer att samläsas också med andra studenter, där man har en klassisk objektorienterad bakgrund. Annars kunde man ju sätta det som att vi kunde köra på liksom JavaScript hela vägen rakt genom utbildningen, men det är ganska viktigt att få den här delen också, som är en stor del i webbutveckling, men framförallt all annan programmering som ni kommer att ställas inför oss. Så det är viktiga koncept att få som utvecklare. Om
de så här, lite nyare koncepten som vi ställs inför, det är de som kommer att ligga på andra delen av kursen där tyngdpunkten ligger då. Och det är 5 kalenderveckor som vi pratar om här, och då kommer vi alltså att titta på just det här med objektorienterad programmering, och inledningsvis kanske första veckan, andra veckan, jag vet inte riktigt, jag har inte planerat det så i detaljen här, kommer fortsätta med konsolapplikationer för att sen trilla över lite på webbapplikationer med ASP.NET MVC. Ja, det handlar om objektorienterad programmering. Vi kommer att ramla in på begrepp som klasser, känner ni igen va? Objekt känner ni igen. Metoder, vet ni vad det är för någonting? Konstruktorer, nja, konstruktorfunktioner, vet ni vad det är för någonting? Det är ungefär samma sak. Fält, överlagring, överlagring, det vet ni kanske inte att det heter på det viset, men ni har gjort det. ToString kanske ni har skrivit på någon metod som heter någon prototypmetod va? Okej, då är överlagaren den som redan finns i objekt. Okej, överlagaren heter det på svenska, på engelska heter det override. Eller på kalmaritiska heter det att man overrider. Så har vi lite egenskaper, så har vi arv. Arv vet ni vad det är för någonting också va? Och så har vi någonting som heter polymorfism, som är svårt ord för att det är ett objekt som bestämmer vilken metod det är som kommer att köras. Det ramlar vi in på lite senare. Men förhoppningsvis, det där är ju inga nya begrepp heller egentligen va? Vi kanske kommer att utveckla det lite mer, eftersom nu istället för när vi ska diskutera de här olika begreppen så kommer vi använda ett språk som är objektorienterat. Egentligen, och som där vi kan alltså på ett enklare sätt än i JavaScript implementera de här olika sakerna. Eftersom språket är konstruerat med det i baktanke från första början. Alltså i princip säger jag så här att det finns inte en enda sak som vi inte skulle kunna göra i JavaScript. Som vi kan göra i C-sharp och tvätta om egentligen. Men i JavaScript så är jag tvungen liksom att slå knut på mig själv för att åstadkomma saker och ting. Det behöver jag inte längre göra i samma utsträckning i C-sharp. Då, även om ni kommer uppleva att ni behöver göra det. Eftersom det är nyheter för er hur man skriver det rent syntaxmässigt. 5 veckor och då ägnar vi åt 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapitel i kurslitteraturen. Som just behandlar objektorienterade delen då. Allt ifrån då till hur skriver jag en klassdeklaration till liksom hur är det? Vad är en abstrakt basklass? Vad är ett interface? Och vad det nu är för någonting va? Nu ramlar vi väl in på det ena eller andra sättet. Och nu ska vi inte ta och skapa alla de här klasserna. Vi ska inte skapa ett eget ramverk och få lite grepp om vad det handlar om objektorienterad programmering om egentligen. Utan vi ska använda ett väldigt potent egentligen ramverk, nämligen den delen av .NET framework som kallas ASP.NET MVC. Så då kommer ni dels att få ta och skriva egna klasser och få lite hum om de här olika begreppen. Men framförallt kommer ni få jobba med ett fullvärdigt ramverk för att skapa webbapplikationer. Och då kommer ni få en annan inblick tror jag i hur de olika sakerna hänger ihop egentligen beträffande de objektorienterade principerna som finns. Jag hoppas det i alla fall. Men återigen då, det här är saker och ting som jag kommer att syssla med på föreläsningar och demonstrera och skriva webbapplikationer och sådana här grejer. Men eftersom att det har det här som förkunskapskrav enligt den här kursplanen som den här kursen går ut efter, så kommer man att få välja i examinationsuppgiften om man vill skriva den i form av en konsolapplikation eller en MVC-applikation. Den uppgiften, examinationsuppgiften, den är färdig skriven på kodnivå så att säga. Jag har inte skrivit något PM på den än, men den är väl på gång ut också. Del 3, 3 veckor som vi ska ta, och lite preliminärt så kommer det att handla om mallar, samlingar och någonting som heter LINQ, Language Integrated Query. Vi kommer att ramla in på LINQ tror jag redan idag på något exempel och sådär. Men vi kommer kanske diskutera mer här då. För det bör bli intressant när vi har lite större datamängd att bearbeta. Hur man kan skriva så här. Men använda samlingar, sortering, filtrering, delegat och lambda-uttryck och någonting som jag skrev då, och sen LINQ som sagt, och det är kurslitteraturen kapitlen 11, 12, 14, 15 och 16 som det handlar om här.
Sen vet jag inte om vi kommer ramla in så mycket på någonting som heter generics till exempel. Mallar heter det på svenska. Templates heter det i andra språk. En del kommer vi komma i kontakt med, men jag vet inte hur mycket sådana generic classes som vi kommer ta och skriva i kursen. Men det ger sig väl på det ena eller andra sättet. Utvecklingsmiljön då? Ja, det som jag kommer använda här under föreläsningarna i alla fall, det är Visual Studio Enterprise 2015. Det är den versionen av Visual Studio som har mest funktionalitet. Jag vet inte om vad den kostar ute i handeln, om det är 100 000 eller vad den nu kostar för någonting. Det behöver inte ni hosta upp med, utan vi har ju Dreamspark for Academic, vad heter det för någonting? Academic Institutions står det ju där. Det är ett avtal som vi har här på fakulteten för teknik, så de som läser kurser vid fakulteten för teknik, vilket ni gör, har tillgång till just det här. Och där kan ni hämta hem just Visual Studio Enterprise 2015 helt gratis. Men för att kunna göra det så måste ni ansöka om det här och skriva på, digitalt signera något typ av avtal här som där ni lovar att ni inte kommer att bryta på något sätt mot de reglerna som finns runt omkring hur man får använda sig av produkter som finns inom ramen för det här Dreamspark. Man behöver inte använda sig av det här, utan det går bra att gå till Microsoft och använda sig av Express-varianter eller vad det nu finns för några olika typer av versioner av Visual Studio. Men jag kommer som sagt använda det här under föreläsningen. Och det finns lite olika varianter av det här. Det finns en ny version av Visual Studio, men jag har inte lagt ner tid på den för den är så himla ny. Och den versionen kommer att kunna snurra på Linux-maskiner och på Macar. Så här är alltså ett ramverk och ett språk som fungerar att exekvera kod på flera olika plattformar. Men nästa år så hoppas jag att jag kunna stå här liksom och ha min föreläsningsdator och köra Ubuntu på den till exempel och köra Visual Studio. Men så är det inte riktigt i år. Så därför så behöver man ett Windows-operativsystem då. Eller det enklaste sättet att fixa till det här i alla fall. Så behöver man ett Windows-operativsystem. Och det finns också inom det här ramen för Dreamspark nu. Om man inte sitter på en Windows-maskin redan. Om man sitter på en Mac till exempel, så kanske man vill virtualisera en maskin då som du kan exekvera Windows 10 på till exempel. Och på Windows 10 installera då det här. Men det där finns det mer information om på kursens webbplats. Och är det som så att man inte redan nu har gjort en ansökan om att ta del av det här Dreamspark-programmet, så ska man gå in på då juno.lnu.somsdnaa som var det gamla namnet på det. Jag har inte skrivit någon ny applikation till det där. Eller jag har gjort det, men jag har inte klart att driftsätta den riktigt än. Så är det när man inte kan Ruby on Rails riktigt. Ja. Ni ska ju såklart köra mot GitHub. Och nu har ni kört mot GitHub via någon konsolapplikation egentligen, va? Det kan ni ju fortsätta med om ni vill det. Sen så finns det något som heter GitHub för Windows. Och så finns det då GitHub Extension för Visual Studio, som är alltså en plugin då till Visual Studio, som innebär att man kan sköta all hantering av filerna gentemot GitHub direkt in från Visual Studio om man så önskar. Men det är de två programvarorna vi kommer använda oss av. Egentligen så är det kanske ytterligare programvaror, men jag har inte riktigt bestämt mig där. Men jag skulle vilja komma dit hem att vi ska ta och skriva databasdrivna applikationer också under kursen. Precis som ni har gjort alltså med MongoDB och vad det nu är för någonting vi har använt. Men då har ni jobbat med en dokumentdatabas, och i det här fallet så kommer det i så fall bli SQL Server, som är en relationsdatabas som är någonting helt annorlunda egentligen.
Under tvåan senare då, under hösten, så under läsperiodet tror jag också, så kommer ni läsa någon databasteknikkurs, och då kommer ni också jobba mot, gentemot relationsdatabaser. Men förhoppningsvis kommer vi komma så pass långt i kursen så vi kan börja jobba med någonting som heter Code First inom en del av Entity Framework som heter... Det heter Entity Framework, men det heter .NET Framework. Entity Framework är ju en del av .NET Framework. Vi får väl se. Jag har inte skrivit den sista examinationsuppgiften. Jag funderar på att göra det som en skrapa. Och så ska man laga lite information i en databas. Men jag har inte tänkt färdigt där riktigt, va? Det var vettigt att säga att det kan dröja lite innan man får medlemskapet registrerat där i när man ansöker. Låt det en gång till då. Det kan vara vettigt att vara medveten om att det kan dröja någon vecka innan man blir registrerad. Så man det blir dröjer inte en vecka, utan nej. Det är så att jag går och sparkar Staffan i häcken med jämna mellanrum så att ni kommer få det här så god som ni behöver. Ja, då så. Det var ingen som låg och väntade igår när jag pratade med, eller i fredags när jag pratade med honom. I alla fall. Utan alla ska ha fått svar att om man nu uppfyller de kraven som finns. Det vill säga att man är inskriven på en kurs vid fakulteten för teknik när man ansöker. Så ska man ha fått svar på det, så då ska det inte vara något bekymmer att... gå in här. Och när man då har fått sin ansökan bekräftad och att allting är bra, man har läst igenom den välskrivna texten här. Och allt sånt där, så har man en knapp som heter download. Och då ramlar man, kan man ramla in här på DreamSpark Premium. Har vi DreamSpark Premium, då har vi alltså alla programvaror som finns som Microsoft har. Som, ja, Office-paketet finns inte här. Sorry. Det finns bara utvecklingsdelen till det som man kan skriva pluginet till det, men Windows 10 kan ni plocka ner om ni önskar det där, eller Access, varför ni skulle vilja göra det. Visio, vad det nu är. Ja, alla servrar som finns. Men det som är intressant är ju Visual. Man kan ju påpeka det i samband med det här också, att man får ju läsa lite licensavtalen, vad som gäller för de här programvarorna och vad man får göra med programvarorna. Man får ta det liksom för att tjäna pengar på det. Där går gränsen. Har det varit tidigare i alla fall. Läs. Vilken tid det här tog då. Men här finns det massa olika, och det som är den som är intressant här. Alltså sitter man egentligen på en Mac eller på en Ubuntu-maskin, så kanske det kan vara intressant med Community, va? Eller hur är det med den? Eller vad heter den? Jo, det är den, ja. Men den som vi ska ta, den som man, om man nu plockar ner det här när man ändå håller på alltså, och ska fylla sin dator med några gig. Det är ju inte bara en editor det här. Sublime eller någonting annat, crappigt. Utan det här är ju en riktig jäkla utvecklingsmiljö. Den som alla andra har som måttstock. Så, ta i trä. Nästan sant alltså. Men då kan man lika gärna plocka ner det här. Visual Studio Enterprise 2015, Update 1, så slipper man uppdatera den. Lägger man dit den i varukorgen och checkar ut den, och så blir man glad när det står $0 längst ner. Så är det. Kursens webbplats då. Ja, som Robert här så har påpekat, så hittar han ju inga resurser i form av inspelat material, utan det är bara föreläsningar som kommer att vara inspelat material här. Vad är det då för någonting som ni hittar här egentligen? Ja,
Så jag vet inte hur många år jag har hållit på med grundläggande programmeringskurser. Det är väl kanske 15 år eller någonting i den här stilen. Så det är ju några sådana här laborationsuppgifter, övningsuppgifter, exempel som har producerats genom åren. Och jag kommer försöka att lägga ut en förskräcklig massa här så att ni får välja. Vad är det för någonstans? Vad har ni era brister? Är det på undantagshantering eller är det på filhantering eller vad är det någonstans? Då får ni plocka de uppgifterna som finns och det kommer inte liksom vara 5 att välja på. Det kommer inte vara 50 heller, men det kanske kommer vara 20-30 stycken. Vem vet hur många det blir i slutändan. Ha en outtömlig källa att ösa ur, mer eller mindre. Vet inte. Tar vi någon som jag har skrivit då. Häftig temperaturomvandling. Ni ser väl att det är ett utropstecken först, va? Not. Icke. Jag menar, hur sexigt kan det bli med Fahrenheit och Celsius, va? Men den här karaktären har de. Alltså man har ett problem som visas på något sätt och sen så kan man ju testa den där koden. Så att man vet då att man matar in 73 så ska det komma ut 73 Fahrenheit så ska det komma ut då 22,8 grader Celsius så får man det resultatet så yes. Då har man gjort rätt om man inte har hårdkodat in det här, det vill säga att man ska ju faktiskt skriva de här uttrycken som krävs för att göra de här beräkningarna. Och så finns det lite mål då, så lite tips för dig för någonting man kan ta och läsa saker och ting. Det finns ju lite nyheter här i C-Sharp 6.0 och jag har väl försökt att skriva sådana saker. Den här nyheten som jag aldrig kommer ihåg vad den heter, det här String Interpolation tror jag det heter förresten. Man kan skriva på det där viset för att få ut någonting, men fastän det där kommer ni lära er vad det lider. Då har ni lite tips och sen så finns det en lösning dessutom. Där vi kan se då att så här kan man ta och skriva lite programkod i C-Sharp. För att lösa just det här problemet då. Och det här är ju nästan kunnat vara JavaScript där, va? Det är inte så långt ifrån om man bara tittar på det som finns mellan klammerparenteserna. Först och främst så deklarerar jag variabler. Jag definierar inte dem, jag deklarerar dem. Och så står det ju double där, det står inte var som ni är, eller lätt då som ni kanske är vana vid, va? Utan här står det liksom en datatyp. Och det är en av de stora skillnaderna. Ett starkt typat programspråk det här. Här går det liksom inte att skapa variabeln slask och tilldela den värdet 38 för att några satser längre ner tilldela den hejhopp eller någonting sånt där sträng. Utan fastän har vi bestämt att en variabel ska innehålla ett heltal och kan den aldrig innehålla någonting annat än ett heltal. Av den specificerade typen. För det finns ju inte bara en enda typ för heltal. Det finns en 5-6 olika heltalstyper. Så, där, så jag menar, varje sån här övningsuppgift så finns det såklart lösningen till. Och sen någon kommentar runt omkring det där. Okej, det är de här sakerna som man kanske måste fokusera på. Och för att kunna orientera sig runt omkring alla de här olika uppgifterna då, så har Ann då skrivit in lite saker här då. Okej, hur du hanterar division med heltal och eller flyttal. Hur du presenterar ett flyttal med en decimals stor noggrannhet. Hur du använder matematiska operatorer. Så att man liksom bara genom att titta här då kan, ja vad fasen där kan jag. Okej, då hoppar vi på nästa fin fem fel. Det är ju inget roligt, det gjorde man när man gick i småskolan. Produkter av heltal, jaha, ja, fåsatsen, vad är det för något? Det kan jag inte. Och gör jag ju den, va? Men även om man bestämmer sig för att inte göra de här övningsuppgifterna så kanske det kan vara värt att gå in och titta på dem och kika på lösningen och läsa kommentarerna runt omkring lösningen. Man läser mycket på att läsa programkod. Ja. Jag bara tänkte på en liten detalj här om man nu önskar de här demorna. Om någon har ambitionen av att bli lite YouTube-stjärna så är det väl Creative Commons på allt det här. Så att ja. Det är bara att sätta igång och spela in lösningsfilmer. Mm. Så att det är bara att köra bort. Ja, där hör du Robert. Slöfock kallar han mig här tidigare. Förväntar jag mig Robert att du lirar in några här. Nu börjar han krypa här, vet du, och kräla och
Han hade inte kollat upp sajten riktigt och vilka andra ursäkter som finns. Ah, ja, skämt åsido. Det är fler på gång. Du nämner lite om progressionen. Något. Ja, du var där. Ann pratade någonting om här progression. Det vill säga att ju högre upp i listan här, desto enklare uppgiften, ju längre ner vi kommer, desto svårare är den. Tanken är ju den. Så det här med att rita asterixer, det är supersvårt alltså. Nej, det är det väl inte. Men däremot så finns det en del av de här som är på A, B och C-nivå. Det här har jag snott direkt av från den tidigare kursen som gick förra året, och där den här C-sharp-kursen var första språket. Där kunde man få som en programmeringsuppgift då, som var examinerande då, var tvungen att skriva en applikation som genererade det där. Nästlade forloopar. Tre olika färger, modulusoperatorn. Nej, men sen så kan vi göra det svårare. Då skriver vi ut en triangel. Mm. Läsa in ett heltal då, som max får vara 79. Lite sådana här saker. Och ska vi göra det ännu svårare på C-nivå, då skriver vi ut en diamant. Och sen så fick man bara använda kanske tre satser för att skriva ut ett mellanslag, en nyradstecken och en stjärna. Bara de, alltså så ingen redundant kod. Men jag fick inte bryta mot principen dry. Och det här gör ju att jag är tvungen att skriva metoder som fixar till det här. Så då kan man ju välja här då att lösa det här, saker och ting på A, B eller C-nivå. Det finns några av sådana uppgifter här. Så då ska man hoppa över A-nivå. Då ska man titta dem på B och framförallt C-nivå. Tycker jag. Det är som så att man har inte klarat av dem på B och C-nivå. Eller tycker de är svåra kanske på C-nivå. Okej, titta på dem på B-nivå. Eller titta på dem på C-nivå. Den där är väl inget riktigt bra exempel på det där. Men det är exakt samma problem som ska lösas i uppgiften. Var att på de olika nivåerna ska man använda olika delar av verktygslådan. Jag menar, vi kan gräva en grop i gräsmattan på många olika sätt. Vi kan bara stå där och krapsa med händerna. Okej, det kan alla göra och det funkar. Va? Vill vi göra det lite svårare så måste vi veta hur spaden funkar. B-nivå. Vill vi göra det ännu svårare så använder vi en traktorgrävare. C-nivå. Men det blir en grop i vilket fall som helst, va? Eller hur? Men det är de här A, B och C-nivå uppgifterna handlar om lite. Va? Det kanske trillar in några fler här. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi har på lager där riktigt. Andra resurser som kommer att finnas där, och förutom sådana här övningsuppgifterna då, det är ju, finns ju lite artiklar som jag har skrivit. Jag vet inte hur pass, de här har du, det här han lagt upp på eget bevåg. Sen frågar de om ett godkännande efteråt. Skämt åsido. Det kanske finns någonting här som kan vara intressant. Som till exempel, hur hanterar jag textfiler? Det finns inte någonting i kurslitteratur om textfiler. Då har jag skrivit en, ja, för några år sedan. Typ 10 eller vad det nu är. Jag vet inte hur gammal det är faktiskt. Hur hanterar jag textfiler? Det är, liksom, det är väl en PDF, va? Är det inte det? Jaha, den kan visa det. Som beskriver det här på ett väldigt tekniskt sätt alltså. Det behöver inte gå så långt så att det är ungefär som att läsa den tekniska dokumentationen som finns på, inte MDN utan MSDN, Microsoft Developer Network. Det är inte Mozilla Developer Network utan det är Microsoft Developer Network. Jag vill inte gå så långt så att det är den ambitionsnivån på det hela, men det är åt det hållet i alla fall. Men här finns det kort beskrivet hur bär man så åt om man vill läsa en textfil. Rad för rad är det väl till och med. Hur man skriver till den också. Och så vidare. Men där finns det lite information i alla fall, man vill hitta saker och ting bland artiklar. Sen vet jag inte, det här demoexempel, har du lagt ut någonting där, Anna, eller? Ja, just det. Ja, uppenbarligen. Det här är gamla föreläsningsexempel. Så
Så är det något exempel som jag tycker är schysst och bra, då kommer jag använda mig av det. De här är inte dokumenterade på samma sätt som övningsuppgifterna, utan de är, alltså, tanken är liksom att det ska bara vara stödmaterial till föreläsning för att ni ska slippa sitta och anteckna under föreläsningen programkod. Så då finns det redan upplagt. Sen kanske jag inte kommer använda alla de här föreläsningsexemplen, men i den mån jag kommer använda mig av dem så kommer jag säga till om det att okej, det här finns redan. Så modulusoperatorn, jag menar hur många dagar, timmar och minuter är 123 456 minuter. Okej, jag kanske väljer det och prata om det här efter pausen som jag borde ha inlett alla redan. Men då finns redan koden för det här, va? Och förhoppningsvis ungefär på föreläsningen kommer jag skriva samma kod. Så är det väl så som det ser ut i alla fall beträffande kursens webbplats. Och den första examinationsuppgiften ligger redan ute. Väl. Skarp beskrivande statistik. Det är inte bara beskrivande statistik som det var i JavaScript-kursen, utan här är det skarpt också. Yes. Datat finns på en JSON-fil där ni ska läsa in och sådana här saker. Och vad är det för någonting ni behöver veta i C-Sharp för att kunna lösa den här uppgiften? Det är det vi kommer att syssla med de följande veckorna. För det är det här som ni ska examineras på om 3 veckor. Och för att ni ska kunna börja någonstans måste vi köra en introduktion till C-Sharp, och det kör vi efter pausen. Så vi kör igång igen om 10 minuter, 20 över.